Ja, då var det dags för mitt stycke. Det här blir konsertens sista stycke. Men det är inte kvällens sista stycke. Det är nämligen en pianokonsert som är på hela vägen andra sidan korridoren här. Som är direkt efter det här. Om ni så vill jag komma. Jag heter Albin och jag har skrivit ett stycke för Simon här som ska spela viola. Och jag tyckte att det var en ganska svår utmaning att skriva ett solo-viola-stycke, så jag har fuskat lite så jag ska få spela piano till. Stycket heter Voolav Vesi, som är estniska för flödande vatten. Och ja, jag har tagit lite inspiration, eller inspirationen till stycket kom lite från formen av hur ett väder kan vara, från att man går från ett stilla lugn som är ett stort crescendo kommer upp till en hel storm som bullrar på hela vägen ur stormen igen och till solsken. Varsågod. Thank you.